om jag skulle kalla mig bisexuell för att jag är med båda. Nej, jag skulle inte kalla mig bisexuell. Jag skulle kalla mig explorer. Backpacker. You say love is just a word, but I really mean it. A four-letter verb, I put in a sentence to show my true feelings. If love's just a word, why would it mess with my breathing? And just like the air, you can't see it there, but we know we need it. Love ain't just a word, and I really mean it. A four-letter verb, I put in a sentence to show my true feelings. Jag bjuder nästa gång. Nej, nej, för fan. Det är din kväll. Vad fan, du tog en sista på krogen också. Man skulle bott lite mer vid Atlanten, typ. Fått lite mer av vågorna, liksom. Jo. Det är fan lite väl stillsamt här ibland. När de har haft det närmare till Amerika också. Där hade man kunnat flyga dit. Ja. På en flygande matta. En helt ny värld, en plats jag inte visste fanns. Alltså, fuck off. Drick din öl. Apo. Hej, förlåt att jag slår. Det är ingen fara. Det är lite pinsamt, jag tänkte fråga om jag får låna en tampong av dig. Jag tänkte gå och köpa så, men det kom så plötsligt. Vad ska du göra med en tampong? Jag har fått mens. Ja, men det kom lite mycket så jag fick stå på papper i kalsongerna och... Så du vet att du inte kan få mens, va? Jävla typiskt dig. Du vet hur mycket jag vill ha barn. Och nu när jag äntligen har fått möjligheten så kommer du med den attityden. Får jag låna en tampong eller inte? Men ja, visst. Det finns i skåpet i badrummet. Tack. Du vet hur ledsen jag blir när du är så här. Alltså, det var inte meningen. Så du... I början så är det lite så här charmerande, irriterande bråk. Man bara, åh, det här kommer inte gå. Men sen under... Oh, jävlar, vänta. Under äventyrets gång så fattar man att man är skapta för varandra. Ja. Och man blir sjukt förälskad. Så det enda vi egentligen behöver göra är att skaffa två rika brudar. Att gifta sig rik hade varit nice. Jag säger det! Det hade varit gott. Dra med den. Ja, det gör det, alltså så här. Men det känns så. Det känns som att det är någonting som fattas så här, att det är något extra som behövs till. För jag gillar ju att vara med henne. Alltså det är inte bra om det inte känns rätt att fortsätta. Alltså jag menar, det är inte bra för någon. Det kan ju bli så att man bara vill ha något för att man inte får det också. Ja, men det kan jag ju känna. Jag kan känna nu att jag bara vill ringa henne extra mycket liksom. För hon var ju jävligt fin. Fyllering! Fyllering nu! Gör det bara! Ring henne! Ring till hennes föräldrar! Du kanske de svarar och tänker, ja, men det här är ju en redig karl. Han ringer 2:30 på natten, berusad. Jag vet inte fan. Ja. Nej, förlåt. Men seriöst. Seriöst. Hur känns det? Alltså över att ni gjort slut. Förutom det här med förbjudna frukten-effekten. Liksom. Jo, men det känns ju ändå... Alltså trist. Trist. Men det är inte så att du ligger vaken om nätterna direkt? Nej, det kan jag ju inte påstå att jag gör. Känns det som ett ganska tydligt tecken? Jag vill ha Disney. Jag vill ha Disney. Det kommer hända. Det kommer hända. När du står där i baren kommer du stå där och svettas bland alla så här... jobbiga, äckliga jävla snubbar med så snabba frisyrer. De har så här, de köper dagsvax och bara, tjena, här är jag. Men så ser du syn på henne, hon är så vacker, hon lyser. Och tittar på henne med en liten hungrig blick, men ändå lite sur, kanske. Som en citron. Men sen så fattar ni att ni är skapta för varandra. Och ni åker iväg på er flygande matta. En helt ny värld.